och välkomna till en ny video. Jag sitter uppe i mitt vardagsrum, solen håller på att gå ner, så ni kommer få se att det går från ljust till mörkt under den här videon. Och om det ekar lite grann, jag är ledsen, men jag kan inte isolera det här rummet mer än vad jag gör. Och med tanke på mängden grejer som jag och Fredrik har köpt på GKs Ullared, så har jag liksom ett val än att sitta i det största rummet som vi har. Och jag har köpt så mycket grejer. Och jag vet att ni tycker att jag är helt galen nu. Men det mesta jag har köpt är faktiskt till vårt hem. Så jag tänker att jag ska börja så. Men jag har också köpt en hel påse med smink och skönhet som vi ska göra någon rolig content tillsammans här på kanalen. Jag har också köpt lite kläder, Fredrik har också köpt lite kläder. Och ja, jag tänker helt enkelt att vi hoppar in i den här haulen. Jag var på GKs i söndags. Och det är alltså den, jag har ingen aning om vad det är för datum, jag har en telefon här. Den 25 februari var vi alltså på GKs. Och det här är allting som vi köpte. Jag ska försöka att klippa in alla priser. Det kanske inte blir 100% rätt. Jag kan säga det att kvitton är inte alltid. Ibland står det typ så här underkläder, man bara, vad är det? Jo, det var en bikini. Alltså förstår ni, ibland är det lite oklart. Men jag ska försöka göra det bästa av det. Ska jag ställa ner här någonstans? Jag kan ingen sak för kanske. För det första vill jag säga att jag köpte den här tröjan på GKs. Den kostade 129 kronor. Samt att jag köpte två par av mina favorit mjukisbyxor. Det här är, jag kan visa, jag har en annat linne under. Men det här är, vad är det inte en liten jävla, jo här var Puma jäveln. Det är Pumas mjukisbyxor. De är så jävla bekväma. Och de har mudd. Det är mina favorit mjukisbyxor. Fredrik köpte till mig första gången. Typ när vi bodde i Göteborg på typ Stadium Outlet. Och de finns på GK så de är så bra. Jag köpte två stycken par för att alla mina mjukisbyxor ser hella slitna ut. Ska vi ta de stora sakerna runt mig först? Först och främst så köpte vi den här. Tillåt mig att ta upp den ur plasten. Alltså det största problemet, vi flyttade till hus för lite mindre än ett år sedan. Och det största problemet i hela hemmet har varit att hitta lampor. Alltså lampor är så jävla dyrt och svårt att hitta. Och nu sa vi det, alltså jag har varit tokig den här vintern för att jag har inte haft några lampor någonstans. Men den här köpte vi till köket. Och det här är bara en väldigt väldigt basic men väldigt väldigt fin lampa. Som jag gillar jättemycket. Så att den här köpte vi i vitt. Jag är ingen vit person men vi har ett vitt kök så det passar nog bra. Till hallen köpte vi också en lampa. Där har jag en lampa idag, men det är typ en arbetslampa och ni skojar och skrattar alltid med mig i varje vlogg att jag har en typ en arbetslampa i hallen. Men återigen, lampor är fan dyrt alltså. Men det här är alltså en jättefin, den här fanns i jättemånga olika färger. Den här ska sitta liksom upp mot väggen så den ska inte hänga. Eller, alltså det är en sån här inuti med tre lampor i då. Och den ser jättefin ut, så den tänkte vi ha i vardagsrummet. Och bara som ni vet så tror jag att det kommer en vlogg i dagarna, förhoppningsvis, när vi gör i ordning det här. Jag har ganska mycket jobb just nu, så att jag hoppas att jag kan avsätta en dag och vlogga för er. Och att Fredrik är okej med det och har också tid med det. Så det var två utav lamporna vi köpte. Och till dem då, Fredrik köpte kallingar. Det här är Björn Borg och vi pratade om det, varför jag, alltså vanligtvis har inte jag med mig allting Fredrik har köpt. För att det, han är så tråkig. Yeah, I don't care, I'm sorry honey. Men han är tråkig och Fredrik är min fästman för er som aldrig varit här innan. Och han sa att de här blev dyrare på GKs ganska mycket. Det var ett trepack för, ja det står här i bild. Men de har i alla fall varit dyrare än vad de brukar, han köpte tre packen. Sen så köpte han, jag bad honom att gå och hämta såna här. Det här är små knivar. Alltså alla våra knivar som vi har, åh det här var ett bra kit. Alla knivar som vi har är så stora, alltså typ ni vet köttknivar liksom ordentligt. Så här är tre stycken lite mindre knivar liksom som vi kan ha i köket. Perfekt. Skräp och klock. Bye. Och sen så lite grejer till de olika lamporna då. Vi har en lampa till här, jag ska visa strax. En sån här lampskärm ni vet som är uppe i koppen liksom. Och sen så köpte han fyra stycken då av såna här större glödlampor. Och de här var väldigt billiga tycker jag. Ingen av de här är super super starka. Men till exempel i den här då så ska det vara tre stycken. Och den i köket är mer, vi har belysning i köket, alltså riktig. Men om man sitter precis vid bordet och äter på kvällarna så vill man kanske inte ha, ni vet, den här stark white. Och vi har inte haft någonting över köksbordet. Så jag tror det kommer bli bra. Så i den här påsen bredvid mig så är det fyra stycken såna här lampor.
Nu ska vi se då, jag visar väl klart lamporna då, så jag kan plocka bort de här stora kartongerna. Det här är den sista lampan vi köpte och det var här lampgrejen började, för att jag såg dem här. Och jag tror att man ser bäst om man tittar på den här sidan. Vi ska se här, om ni tittar här så ser ni att de ska hänga. Och för er som har sett vloggarna och sånt ifrån vårat hus, så har vi, alltså jag sitter just nu i vardagsrummet uppe. Och i den här då, alltså vi har en hall. Och sen har vi liksom en trappa och i trappan då så är det väldigt högt i tak liksom, för trappan är där. Och där hade de tidigare ägarna en jättestor och fin lampa när vi var här på husvisning. Och sen efter det har vi letat efter en lampa och jag bara tyckte att den här var fin. Den fanns i svarta kupor och de här typ lite amber. Alltså bruna ish. Men de var så fina. Det här är kanske ingenting som vi kommer vilja ha resten av våra liv. Och jag köper i regel alltid saker med tanke på att vi ska kunna ha dem hur länge som helst. Det här är verkligen, alltså nu börjar jag balla ur på hallen för att vi aldrig fixar det. Och återigen, jag kan inte säga det nog, är det någonting som har knäckt mig sedan jag blev egenägare av lägenhet eller numera hus, så är det att lampor kostar, lampor och mattor är ta mig fan det dyraste fucking grejen på hela marknaden. Jag vill säga det också, det fanns jättemycket fina mattor men vi hade ingen plats i bilen så det blev inga mattor. För att jag har exakt två mattor i hela huset. En som jag har köpt på loppis nere vid matsalen och en här inne som vi köpte på Rusta för två lägenheter sen. Och jag älskar båda men jag hade velat ha lite fler mattor i vårat hem. Hur som helst så köpte vi den här och den är jättefin och det då ska ju vara glödlamporna i den också då. Of course. Undrar om han nu köpte för få lampor då. Han kanske får köpa fler lampor här hemma. Han kanske också har fler lampor fast de inte står här. Det var Fredrik, jag valde lampan och sen så sa jag goodbye, boobies. Okej. Fredrik köpte då lite kläder. Han kommer inte posa på nätet men jag vet att ni alltid brukar säga. Han köpte lite olika mjukisbyxor, såna här vanliga svarta utan mudd. Han köpte ett par, de här ska han ha till jobbet, för er som inte vet det så är min fästman sjökapten och de jobbar alltså på en båt flera veckor åt stöten. Så det är väldigt mycket mjukisbyxor in action. Sen köpte han ett par andra, en gröna typ med mudd. Och sen köpte han ett par som egentligen är typ så här. Det här är liksom typ med, tänk sådana här klassiska Adidas-byxor ni vet som är så här glansiga. Så här är de och de är inte så tjocka. Och de köpte han också ett par. Och sen så valde jag den här åt honom, det är typ som en skjortjacka, nej det är en skjorta men det är en ganska tjock skjorta, så den här kan man liksom ha öppen bara med en vit t-shirt. Han köpte för övrigt lite vanliga typ vita t-shirtar och så vidare, men de lät det bli att visa här, men den här var bara så himla fin tyckte jag skjortan, jag bara såg den, för jag var inte med honom när han gick på mansavdelningen, men jag var med där för vi skulle köpa en gåva till en vän, och så, ja, och sen så köpte han en softshelljacka. Den fanns i svart, den fanns i blått, den fanns i grönt tror jag. Det står väl True North i märket. Och det här är, den kostade 399, ser jag här. Superbra, det var det Fredrik köpte och sen köpte han lite mer kalsonger och lite tröjor och så vidare. Typ i klädesväg. Så, ja. Och sen ska jag köra sminket nu eller? Ja, kan jag visa den här. Det här är ett kastrullset, jag tog den typ. Det var en av de sista grejerna jag tog. Alltså jag svär alltså, det är det knäppaste. Alltså, det här är ett grytset med sex delar. Det är tre stycken olika grytor. Jag tror inte att jag öppnar den här. Jag öppnar den i vloggen sen för jag ska vlogga någonting. Men det är alltså en mini kastrull, en lite högre och en så. Och varför köpte jag nu för jag har kastruller? Jo, det är för att ett, jag har spräckt två lock för att jag är en jävla idiot. Också väldigt klantig. Jag har spräckt två lock på våra favoritgrytor och alla våra handtag börjar typ bli lite jingelijangliga. Och jag tror, vi har köpt en ny stekpanna, det var nog förra gången vi var på Gekos. En ny stekpanna, annars har jag nog haft alla våra kastruller sedan jag flyttade hemifrån eller precis där i början. Så det var bara dags. Vi kommer inte rensa ut alla, men som sagt, jag och Fredrik älskar att laga mat och det var dags. Så jag snodde den här då. Nej, jag snodde den inte. Jag betalade för den, men jag la den i kassan, eller i kundvagnen utan att Fredrik såg det i sista sekund. Det är en alltså på 1,3 liter, en på 2,5 liter och en på 4,3 liter. För er som bryr er, man ska sätta den här då. Sätta den här borta över lampan. Och sen köpte jag en, den här tog jag innan, den här hade jag tittat på bloggen, på Ullareds blogg. När vi satt i bilen på väg till Gekos. Det här är också en stekpanna.
Jag ska visa. Men det här är inte en stekpanna. Jag har ingen sån här typ utav stekpanna, utan det här är en så kallad sauté pan. I mitt huvud så är det här en typ en wok. Men jag vet inte, kan inte säga vad skillnaden är, men som ni ser så är det en hög stekpanna. Och varför vill jag ha en sån här? Jo, för att jätteofta på senaste så har vi har varit lite mer i våra, i en grytmoment, alltså typ så här gjort mycket så här, ja men grytor typ, och kastrullen har inte varit någon bra storlek. Nu köpte jag i och för sig sättet så hade jag kanske kunnat klara mig med en sån, men också för att vi gör lite typ så här, vi gör väldigt mycket asiatiska typ så här nudlar och typ så här Korean fried chicken, alltså jag älskar ju allt typ av asiatisk mat. Så därför så vill jag ha den här med också med lock då ju, så man kan göra lite mer gryt-ish och steka saker i bara helt vanligt liksom. Så det var det vi köpte till köket. Jag har två lampor till och då tänker ni, men jävla vad mörkt ni måste ha hemma hos er. Men alltså jag kan, vi har jävligt mörkt hemma hos oss. Och det här är, alltså de här är så fina. Alltså jag såg de här kostade 199 kronor. Och det här är alltså, det här är så, den är inte ihopmonterad. Jag tänkte jag skulle visa för den är så jävla gullig. Alltså 199 spänn, fanns i flera färger. Tyckte ni att det var otippat att jag köpte en grön? Nej, det tyckte inte jag heller. Jag köpte två stycken precis likadana, vet jag. Bubblar om det redan. Så här ser koppen eller kåpan uppe på. Och det här är så obvious en dupe på flowerpot. Jag tror att ni ser i alla fall delvis utav min flowerpot. Jag har två stycken riktiga som jag älskar, men jag köpte mina på outlet, så jag har inte betalat fullpris för dem. Och som sagt, jag säger det igen, lampor är så fucking dyrt. Men då är det, så ska jag helt enkelt sitta så här. Jag måste ju då skruva fast den som ni förstår. Men kolla, vad gulliga eller? Är de inte gulliga? Så jag tänker att det blir jättebra, för vi har inte så mycket mysbelysning som kan vara igång, vet, så här. Plus att Fredrik sa att vi kan ha dem i gästrummen, och det kanske vi kan. Men hur som helst var de så fina, fanns det gult, lila, orange. 199 spänn liksom. That's what I'm talking about. Så I'm very boom excited about it. Så där har jag två stycken likadana, jag ställer dem här borta. Det var allting som låg på soffan förutom då. Ska vi ta blandpåsen också? Vi avslutar med sminkpåsen eller? Jag hade tänkt att jag skulle haula kläderna och ta på mig dem också, men jag pallar inte. Ni kommer att få se kläderna. Det första jag har att visa er, jag har haft exakt den här. Alla kläderna som jag köpte råkade bara av en slump, förutom den här tror jag. Oh, och en annan klänning. Vara Pernilla Wahlgrens kollektion tillsammans med Ullared. Och jag har ägt jättemycket från Pernilla Wahlgrens kollektion tillsammans med Ullared tidigare. Alltså svinbra grejer, jättefina saker till jättebra pris. Och det här är en av de sakerna som jag har ägt tidigare. Det här är en byxdress. Och för er som har hängt här mycket har sett mig bo i den här. Det är en jättemjuk, alltså det är en sån här, ni vet verkligen, stretchy byxdress. Och den här har hon haft i flera omgångar tidigare. Och när vi flyttade till huset tror jag det var, då var jag tvungen att rensa ut min sån här, för att jag hade stora hål i skrevet. Och bara, nej, och då den var helt nopprig och den har blivit grå. Och då pratade vi om att jag har använt den 100 gånger, jag vet inte ens om det räcker. Jag har använt den så extremt mycket. Och nu när jag såg att den här fanns så köpte jag bara en ny. Jag bara tog en ny, fast jag egentligen, så mycket kläder som jag köpte, jag behövde inte det. Vi var bara på GKs i 3 timmar. Och jag fick lite, du vet såhär, vanligtvis är vi där typ en hel dag, och då har jag tid att typ ångra saker eller typ såhär. Men nu var jag bara så här, då lönen hade kommit samma dag, jag bara fuck it all, och tydligen fuck it all. Hur som helst så 249 spänn för ett plagg som jag vet 100 miljoner procent att jag kommer använda 5 miljarder gånger. I'm buying it. Och det fanns i flera olika färger. Och jag var tvungen att köpa det här. Alltså det fanns två färger till tror jag. Men jag köpte den här. Det här är alltså ja, mönstret. Och jag vet som sagt att jag brukar göra en klädhaul GK som jag köper så här mycket kläder, men jag pallar inte. Ni kommer få se dem. I'm sorry. Kolla bara den här mönstret, helt fantastiskt. Det är precis samma byxdress, samma mjuka, stretchiga tyg. Jag kommer bo i den här sekunden det är lite varmare ute. Mina bästa köp dock, det är två, eller det är ett set. Och jag har köpt den i två färger, både det här beige. Och nu kommer ni få så mycket adore vibes ska jag säga. Jag visade gröna, men jag har också köpt exakt samma set i grönt. Det är nämligen, jag visar nederdelen först. Jag ska ställa mig upp. Det är en stickad, ser ni? En stickad grön, i det här fallet då kjol. Och sen är det då en matchande tröja till. Och de här var så fina, alltså de här, den här kollektionen
senaste Pernilla Wahlgren kollektionen har precis släppt. Och det var så jävla tomt på de här, det här sättet ställe. Jag tror att det fanns en färg till, men jag kunde inte välja. Och de, jag behövde verkligen inte båda. Jag vill säga att jag verkligen vet att jag inte behövde båda sätten. Men de var så fina och så sköna. Toppen, eller vad heter det, förlåt. Botten kostade 299. Och toppen kostade också 299. Så 600 spänn för ett set. Det är en del pengar, absolut. Men alltså jag tror att jag kommer älska de här. Och jag hade tänkt att ha den idag, men sen insåg jag att de skulle bli väldigt varma om jag ska sitta här och fladdra med saker. Så jag tog den här istället. Så himla fina. Det fanns så mycket, jag hade kunnat köpa 10 saker till, men det gjorde jag inte. Men jag köpte några saker till. Bland annat så köpte jag en så jävla snygg jeansjacka. Alltså det här är allt jag vill ha. Och jag vill säga det, den här typen av plagg, som de här stickade sätten och sådär, det finns typ inte i min storlek. Om jag inte vill betala 5 miljoner kronor per grej. Så jag blev så glad. Det här är en grå jeansjacka som är lite kroppad, men inte vansinnigt kroppad. Den går liksom precis över min byxlinning. Och den är så himla fin. Det här tror jag är den dyraste saken jag köpte i klädesväg. 349 kostade den. Och den är då grå och den är så jävla snygg. Jag var rädd att jag inte skulle kunna ha den för att jag är väldigt bred om axlarna. Men det var inga problem. Älskar, den här kommer jag bo i så fort vår och sommaren kommer. I love it! Åh, kolla, jag köpte 2 krukor. Kolla. Är de inte gulliga? De här var så billiga. Det står ju nu då exakt i bilden, för jag kommer inte ihåg. Men alltså jag kunde inte låta bli att köpa dem, fast jag precis har varit och köpt nya blommor och krukor till de blommorna. Men jag har alltid fler ställen att ha gröna krukor på. Som ni kanske förstår så gillar jag grönt. Det är tur att jag också gillar grönt. Jag har ju till exempel allting grönt här inne. Men älskar dessa. De köpte jag. Och jag köpte då 2 stycken likadana. Jag är så taggad. Det här är som att du vet, visa sina köp när man kommer hem från shopping spree när man är 15 och ska snurra i köket framför mamma eller pappa. Så känner jag nu att jag måste visa det för er. Jag köpte också en vas. Det här är jättestor. Det fanns alltså tanken till de här, eller vad man ska säga från GK:s sida, var att man ska ha, ni vet, plastblommor i, såna här stående. Men jag tänkte att jag skulle kunna ha den här med blommor från våran trädgård lite senare i vår. Och jag vet inte riktigt, men alltså den var så fin. Om ni har någon tips på hur jag ska ha den här, den kostar 70 spänn kanske eller någonting. Som sagt, det står ju i bild, ni vet ju bättre än mig, men den var så billig i alla fall, jag kunde inte låta bli. Okej, jag köpte den här är inte ifrån Pernilla Wahlgrens kollektion. Och den här har inte jag testat, så risken finns ju att den här kommer inte vara fin. Men jag kunde inte låta bli, för den var också billig. Och jag såg den precis innan, 169. Toppen som jag har nu tror jag kostade 129. Och jag kunde inte låta bli att köpa den, för den var så fin på. Det var en tjej som drog på den bara över sina kläder i butiken. Och jag bara såg henne och bara gotta buy it. Det är alltså en sån här sticka, du vet. Ganska typ knälång kommer den att bli på mig. Jättefin, jag har några typ såna här modeller sen tidigare som jag älskar, så jag tror att jag kommer älska den också. Strumpor har de här köpt. 1, 2 och 3. Och några till. Och varför så jävla mycket strumpor då? Jo, några utav de här, här kommer jag till exempel, är till min svåger faktiskt, som hade önskat sig. Jag ringde bara och sa, hej, vi åker in på Ekos nu, är det någon i familjen som ska ha något? Och då skrek de, strumpor! Och sen så sa de några saker till ungarna. Och det tog jag som ett jag har ju 4 syskonbarn. Och jag har 2 syskonbarn som bor väldigt nära mig nu. Och 2 syskonbarn som bor på västkusten. Och förut bodde vi på västkusten, då bodde de andra 2 här. Ni förstår. Jag får välja vilka jag ska bo nära. Så när jag har bott här i 3 år då kanske jag flyttar tillbaka till västkusten. Vem vet. Det här ska jag, vi kan flytta från huset. Men i alla fall. Och då ringde jag bara Maria då, som är min syster som bor på den här delen av Sverige. Och sa, det är någonting ungarna behöver som jag ska hämta lite snabbt. Och då så sa hon typ så här, ja, ungarna behöver underkläder. Och nu ska jag bara ta upp den här, för att den är så lite kvar i botten här nu. Och då så sa hon, nej men ungarna behöver typ trosor liksom. Och då så sa jag, jaja. Och så köpte jag andra saker. Fredrik har köpt såna här myr, mot myra. Det är alltså, vi har ganska mycket myror här, vi har också ganska mycket spindlar. Och så är det här huset, vi bor väldigt nära vattnet. Ja, mycket, mycket, mycket sådana här. Vi hade ett litet myrinfestation i somras. Så det har Fredrik köpt, se.
Här har han köpt något mer myrgift. Ja, myrpulver, jag gissar att det är som man häller någonstans. Det här tror jag dock inte vi får använda. För att inte det här giftigt mot hundar. Det måste jag kolla innan jag låter Fredrik göra det. Apropå ingenting så glömde jag att jag hade lagt här framme. Fredrik köpte deodoranter också. Det gjorde jag också. Han gillar den här, Nivea Cool Kick. Nivea Black and White. Vi är ju ett Nivea-hushåll. Det vet ni ju. Och sen så sa han det. Ah, de här finns också som stick. Så det köpte han. Det här är Dry Impact. Sticken, så det köpte han. Jag ska bunkra lite. Återigen, han har ju dubbelt utav allt typ och lämna lite på jobbet och sådär. Hur som helst då så köpte jag saker till ungarna. Och jag orkar inte gå igenom, ni bryr er inte heller vad jag har köpt till vilket barn. Men jag bara visar er vad jag har köpt. Det bästa av alltihop är den här. Den här fick båda ungarna på den här sidan utav jordklotet, den här sidan utav Sverige. Det är en unicorn one piece. Skojar ni eller? Det är det gulligaste jag har sett i hela mitt liv. Så där köpte jag två stycken. En till den lilla och en till den stora. Sen så köpte vi ett fila kit. Okej, och jag säger vi. Fredrik tittade och tyckte saker var söta. Hade en åsikt, men det var inte Fredrik som valde. Men det här är i alla fall ett fila kit i lila. Och alltså den var så gullig. Det här kommer bli perfekt att leka i liksom. Så där var till ett stycke barn. Sen har vi köpt en regnbågskofta. Den fanns bara i en storlek för stort. Men jag tänker att en kofta kan man växa i. Man kan ha den öppen och så om den är väldigt stor. Så det tänker jag att det blir bra. Här är ett litet jacket. Alltså jag vill bara säga det att de hade fått in alla, eller massor av vårkläder. Här var en liten hjärtklänning. Och den har matchande tights någonstans här. Matchande tights, alltså jag älskar ju matchande set. Jag förstår att föräldrar tänker så här, men gud hur ska jag få på de matchande grejer. Men alltså det är så jävla gulligt. Ett par byxor med lite good vibes på. Här har vi ett till set, det är med små katter eller panter på. Och där nere då en matchande topp. Alltså jag tyckte den var så gullig. Alltså så himla gullig. Och kolla den här. Kolla den här i vår och sommar. Alltså jag orkar inte. Alltså jag vill inte ha några barn för er som inte vet det. Och jag är så glad att jag har mina syskonbarn. För då får jag fortfarande köpa så här söta saker. På en daglig liksom. Ungarna, mina syskonbarn är liksom mellan 2 och 9 år gamla. Och det finns alltid någonting nytt roligt att köpa till dem. Varje gång lönen kommer jag bara... Låtas, ja, i alla fall, kolla den här söta. Oj, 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 den här fanns i flera färger, kom ihåg. Den här var så himla gullig. Oj, oj, oj. Och sen så köpte vi en liten klänning. En lite mer så här, du vet, man bara kan ha till förskolan. Jättegullig, den var så gullig. Ja, sen köpte jag då lite trosor. Här var några med kaniner på. Det tyckte jag var gulligt. Så det var kidsens haul, eller? Jo, jag köpte också den här till Olle. Olle älskar sånt här. Så jag köpte en sån... accessoar, vad heter det? Fjäril, nej, en sån här. Ni förstår. Åh, här är de mjukisbyxorna som jag har på mig. Jag köpte två par så jag kan riva ut de gamla som sagt. Så ser de ut. Ja, ni ser inte ett jävla direkt, men ni förstår nog. Och sen köpte jag, det här är kul tycker jag. Ni vet att jag använder, jag ser det alltså, den åker ner. Jag är ju då ganska tjock och därför så går mina lår alltid ihop, vilket betyder att jag alltid måste ha någon typ av, vad heter det? Cykelbyxa eller sådär stick, ni vet, så att jag inte skaver ihop och sånt. Och vi snackar, det räcker att gå till och tillbaka, eller till och från affären. Och jag har, alltså jag har fucking köttsår liksom på mina lår, och det går inte för sig. Och när vi var på GK sist, vilket är ganska länge, jag tror att det var ungefär när vi flyttade tillbaka till Kalmar, så strax över 2 år sedan. Jag kommer inte ihåg om vi har varit någonstans emellan. Det finns en GK's haul, det finns flera stycken på min YouTube-kanal. Ni ser själva, men hur som helst var det ganska länge sedan. Och då fanns inte de cykelbyxorna jag brukar köpa. Jag brukar gilla såna här, ni vet, klassiskt leggingstyg som är lite mjuka. Och då skulle vi åka göra någonting. Så jag behövde ett par, då köpte jag såna här. De här är, jag vet inte om ni ser, jo om jag går närmare, glansiga. Och det här är, alltså, vad heter det? Själva... märket eller materialet står att det är och ekotex, men hur som helst så känns de typ mer som badkläder. Det står att innehållet är, står det inte ens, brukar det inte stå sådana här på kläderna, du vet hur mycket du vet bomull det är och hit och dit och sånt.
Det tycker man ju att det brukar stå, eller? Här kanske. Jo, för er som kan kläder lite bättre då så är det 92% polyamid. Med andra ord, plast, tror jag. Hur som helst, och så är det 8% elastan, så de är jätte mjuka och sköna. Och de här har varit mina favoriter hela sommaren. När vi var i Jordanien använde de jättemycket. Jag hade med mig dem nu både till Bali när vi var på Thailand, eller i Thailand förra året. Alltså, jag har använt dem här så mycket, men jag har bara haft ett enda par. Så nu köpte jag 4 stycken par. Och jag vill säga det att vanligtvis så går såna här typ mer tygiga, förstår ni, bomulliga såna här, det går sönder på en sommar. För mig så är de liksom finito. De här har jag använt jättemycket mer än mina vanliga traditionella bomullsblublö. Och de har inte så mycket som en scratch. De ser nya ut. Så att de här kommer vara mycket mer hållbart då för mig. Att slippa köpa nya var fucking tredje månad liksom. Jag köpte en sån här box. Det här är en plastbunke med sektioner, ser ni? Som man kan lägga lite så här. Och jag som hatar att blanda mat, jag vet inte hur ni är. Det är 100% alfabetdiagnoser som är i spelet igen. Men det här är alltså, jag hatar att blanda saker, det är det värsta jag vet. Så att när vi gör matlådor och sånt, vet jag, kan inte lägga allting i samma. Då måste jag ha 7 olika matlådor liksom så här. Sallad är en, potatisen är en, såsen är en, köttet är en, eller halloumin är en, eller vad det nu är. Och den här blir så bra att ha. Plus att när man har snacks så kan jag göra en liten snacksbricka om jag vill. Det här tror jag blir svinbra. Jag gick bara på den här en slump. Det var faktiskt en tant som övertalade sin man om att köpa den här i den island. Och jag blev istället övertygad. Så jag köpte den. Skärbrädor har det varit snålt i det här huset med. Vi har en jättestor svart som ni säkert har sett några gånger om ni brukar livea med mig. Eller tittat på mig när jag livear, eller du vet så. Jag älskar ju att laga mat i Fredrik också. Men vi har haft en liksom sån här standard. Och en jättestor svart som jag liksom lägger. Jag använder det som uppläggningsgrej och allting. Och jag ser inga problem att blanda skärbrädor, till exempel kycklingkött och så. Givetvis så diskar man dem ju och desinfekterar dem emellan. Men jag får ändå lite ick att jag ibland skulle vilja ha, jag vet inte, det är som att jag behöver glömma att jag nyligen har använt något till kyckling till exempel. Även om jag har diskat dem och så perfekt, förstår ni? Det är absolut, det finns ingen chans att bli sjuk. Noll, det spelar ingen roll vad någon säger. Så kan jag ändå vara så här, gud, diskade jag verkligen tillräckligt nu? Det är bättre om jag väntar till nästa gång jag ska laga mat. Så känns det som att jag har glömt bort det. Eller känns det som att bakterierna har tänkt så här, åh, det var ingen som ville äta oss idag, så vi går härifrån. Hur som helst, så köpte jag bara ett tvåpack. Och jag vill också säga att den andra skärbrädan som vi har, den svarta skärbrädan, den här, alltså den är jättestor. Alltså vi snackar, den är så här stor. Den har vi haft, tror jag, sedan Fredrik och jag flyttade ihop. Och det är 9 år sedan. 9 år sedan. Och den andra har jag haft sedan jag flyttade hemifrån för över 11 år sedan. Så det var liksom dags för en till skärbräda. Han har köpt en stektermometer. Jag vet inte varför. Tydligen så dög inte den 2000 kronors stektermometern han fick utav mig typ i födelsedagspresent. För han har köpt en billig ass kökstermometer. Ja. Hunden har också fått lite snackeluring. Våran hund äter otroligt lite godis, vill jag säga. Vi snackar, han har tidigare haft ganska mycket njurproblem, vår hund. Han är helt friskförklarad och det går jättebra och så. Men vi är väldigt, väldigt rädda. Så utöver att vi är väldigt rädda, så han är inte så matmotiverad. Alltså han tycker väl om godis och så som alla andra, men han är inte så jättegalen. Vi har köpt i alla fall Dogmans chewpinnar. En sån här paketering räcker oss typ ett år. Och jag har en öppen, inte från det här märket, men så. Och det här är i alla fall nöthud med hjort. Och han brukar äta dem med kyckling. Men de med kyckling är, vi fick det av rekommenderat utav veterinären sist, att vi skulle testa en nöt eller liksom en annan som inte var kyckling, om vi var oroliga liksom. Och den här hade väldigt högt kött, alltså procent. Och jag vill också säga att många säger att de här är väldigt dåliga för typ såhär tänder och att de sätter i halsen. Harley är en väldigt, väldigt försiktig tuggare. Han sitter där och tuggar lite grann. Så de har han. Sen köpte jag några nya här till exempel. Det här är Harleys absoluta favoritgodis och har varit sedan han flyttade hem hos oss. Fattar att Harley har fyllt 8 nu. Han är gammal gubbe. Det här är i alla fall kyckling och de här är väldigt, väldigt mjuka. Och han har en leksak som ni ibland ser. Vi skojar alltid om att det är en sexleksak. Det är det inte. Det är liksom, ja men det är liksom ett S typ. Och sen har den lite piggar. Och sen så har den hål som man kan trycka ner godisar i. Och de här är då jättemjuka. Så de tycker han om att trycka i. Så ligger han liksom och slickar ur dem i hålet. Vilket tror jag att jag behövde visa er hur man slickar.
Lord have mercy. Och sen så i alla fall, så då köpte jag bara en påse, den räcker liksom till förbannelse. Och sen köpte jag, de hade släppt såna i små. Men varför jag köpte den var då för att den hade fisk istället för kycklingsmak. Och jag skulle se om han gillar dem, men de är tydligen mycket mindre. Bra om han, för ibland så får han ju godis när vi tränar lite och är ute och så. Och sen så hade de släppt en ny som heter Cushies Premium Snack. Och det är en sån här med extra vitaminer. Och den stod vid typ så här rekommendationen vid seniorhundarhyllan typ. Eller vad man ska säga. Så jag köpte dem också. Och det där godiset som sagt kommer räcka till fucking forever vill jag säga. Fredrik köpte majskolvssticker. Alltså såna här man vet man stoppar in på majskolven för man ska slippa hålla den. De kommer vi använda en gång och sen tappa bort. Och aldrig använda igen. Jag bara vet det. I alla fall hälften då, så vi kommer få två användningar av dem då. Vi kommer slava bort hälften första gången och hälften andra gången. Ja, så är det med oss. Lite mer myrgift, jävla vanska mörda myror. Sen har vi lite mer lampsladdar och grejer och sånt då. Jag vet inte knappt vad det är, så jag ska inte säga något. Jag köpte en löpare. Jag är ju, jag älskar att köpa saker second hand. Lampor. Har inte hittat, alltså jag har varit på second hand två gånger i veckan sedan vi flyttade in i huset. Jag har inte hittat några fler lampor. Alltså jag hittade några när vi flyttade in och så, men annars har jag inte hittat några. Och nu skete jag ju det. Men det här är också en sån här grej. Varför ska jag köpa en löpare ny? Fattar ni hur mycket dukar det finns på loppis? Fucking geni-grej. Bra för miljön, bra för plånboken, alla såna där grejer. Men den här var så fin. Och jag har inte haft någon bra duk som passar i köket när det inte är typ jul och så. Så den köpte jag, den var jättefin, den var inte heller speciellt dyr, så jag tyckte att det var värt det. 100% bomull står det. Jag vet inte vad den kostade, det står i bild, men den var inte dyr i alla fall. Så mycket kan jag säga. Och sist men absolut inte minst i den här påsen, jag ska sätta ner den här, är hotellkuddar överdrag. Om ni följer mig på Instagram så vet ni att jag nyligen frågade er om hur ni tycker, ni vet, så stora fluffiga täcken och sånt. Och sen när jag och Fredrik diskuterade det, vad vi egentligen verkligen vill ha, så är det ju, vet, de här stora lyxiga kuddarna som är på hotell. Och det, de har redan lagt i sängen, jag gjorde det sekunden vi kom hem igår, för det är, när jag spelar in den här så är det dagen efter vi kommit hem. Och jag vill spela in den så fort jag kan bara så att jag kan få lägga allt på sin plats. Men hur som helst så köpte vi två stycken, eller egentligen köpte vi tre stycken hotellkuddar, för Fredrik ska också ta med en till sitt jobb. Men vi har då redan tagit två örngott och två kuddar och lagt inne i sängen. Jag kan klippa in en liten bild här som jag la ut på min Instagram, hur fucking stora de är, och vi har sovit med dem en natt. Gulig! De var så billiga. Hotellkuddövergotten kommer jag inte ihåg vad de kostade, men hotellkuddarna kostade i alla fall 199, och de är så sköna. Ingen dun, tillverkad i Sverige. Svinstora, jättemjuka. Älskar, det är det bästa köpet på Ullared igår. Jag är så glad över det. Och det var typ alla så här, ni vet, vanliga saker som jag handlade. Det som är kvar är då sånt som jag klassar som, eller kanske inte allting, typ deodorant och sånt, men som jag klassar som lite mer jobb, och det ni är vana att se här på min YouTube-kanal ju. Alltså smink och skönhet. En del är påfyllningar, en del är nya. Och jag tänkte, om ni ville det, att vi skulle göra en testa smink från Ullared. Så att jag kommer gå igenom dem relativt fort. Jag har inte heller så mycket att säga om de sakerna som är nya. Men jag vill jättegärna att ni lämnar en kommentar om ni vill se en sån video. Jag vill också jättegärna att ni lämnar en kommentar om ni vill se en inrednings... eller vad ska man säga, när vi sätter upp lamporna och vet, duken och du vet såna här saker. Se till det i så fall i kommentarsfältet, för då gör jag givetvis det. Men jag gör inte sminkvideon om ni inte verkligen 100% vill se det. För att jag har så mycket annat roligt som jag vill filma. För det första så fyller jag på med en av mina mest älskade grejer. Det var inte på vilja vara någon annan sak. En av mina mest älskade grejer, och de här var så billiga på GKs. Det här är från märket Brushworks. Och det här är alltså... Jag kan ta upp den och visa. Det är ett trepack, varje är ett trepack. Det är såna här som man kan ta bort smink och så. Men jag älskar att använda de här. Man kan använda dem bara som de är och man får bort väldigt mycket smink. Men att ta bort oljerengöringen med en sån här är bäst. Och jag har testat så många varianter av de här. Men jag tycker att de här är från Brushworks är överdrivet bäst. Så jag köpte faktiskt tre nya paket. Jag kommer inte öppna alla på G. Och det här är en sån typisk produkt som jag tycker att jag alltid... De går aldrig sönder, men jag köper alltid nya. Och varför? Jo, för när mina vänner och sånt är här och de får låna en sån, givetvis helt ren, så säger de alltid: oh my god, what the fuck är det här? Jag behöver en. Och då säger jag alltid: här, du kan få två.
För att jag är en så bra vän, jag bara ska. Men för att de givetvis förtjänar det bästa. Skål, jag säger bara det, att prata i den här takten jag gör som en crazy person länge. Det är tär. Jag köpte tops, givetvis tops egna. Och de större padsen. Jag vill säga att jag inte använder jättemycket sånt här för att jag gillar dem återanvändningsbara väldigt mycket. Men det finns tillfällen där jag vill använda bomulls, alltså en gång. Och det finns också tillfällen där jag sminkar andra människor eller sminkar av andra människor. Och då vill jag absolut alltid använda engångsgrejer. Så jag köpte både tops och såna där. Här är en till topseluring. Sen så vet inte jag om ni vet det. Jag tjatar ju om det bara i cirka varje video. Jag har inte längre några gelénaglar. Och det var inte tanken att det skulle sluta. Det var bara det att när vi var på Bali så badade vi hela dagarna varje dag. Och de blev ju jävligt dåligt skick. Och sen gnagde jag av dem. Och sen har jag inte varit och skaffat några nya. Och det är så himla skönt att inte ha några naglar på sig. Jag tyckte inte att det var obekvämt att ha långa naglar. Jag älskar det, jag tycker att det är så fint. Men det är så skönt att inte ha några. Och jag tycker typ att det är snyggt att inte ha några. Jag vet inte hur jag ska förklara. Då köpte jag i alla fall ett manikyrkit. Alla de här nagelgrejerna kommer jag 100% att recensera åt er. Så ni får en liten bild av vad jag tycker var värt och inte. Men det här är ett litet manikyrkit som jag tyckte var värt. En liten sax, en liten, ni vet, alla såna här saker som jag behöver för att ta hand om mina egna naglar. Och apropå naglar så köpte jag också från CNC, deras nagelstärkare. Jag planerar inte att låta mina, om jag har mina naturliga naglar så planerar jag inte att låta dem bli långlånga på egen hand. För att jag är en nagelbitare och är de över kanten då börjar jag att bita punkt slut. Men tanken är att jag ska kunna hålla dem, alltså nu är mina jättesköra och slitna. För att jag har bitit av gelén, vilket är det sämsta du kan göra för dina naglar. Men jag tänkte att jag skulle stärka upp dem lite och hålla dem korta, men väl manikerade. Så den köpte jag, och sen så köpte jag något mer, vi ska se. Ja, jag la i den här när jag inte hade tagit andra kittet. Men man kan aldrig ha för mycket nagelsax här. Jag är helt övertygad om att Fredrik tar över den. Lite nagelsax. Och det är allt jag köpte till naglarna kanske. Jag ska se om det kommer in någon mer nagelgrej. En sak som jag köpte, och den här är, alltså jag brukar då inte, nu blir det kanske lite too much information och jag ber om ursäkt om det. Jag brukar kanske inte, eller jag rakar mig inte och har inte gjort på många år. Jag insåg att jag bara rakade benen och fiffi och under armarna för någon annans skull. Absolut inte för min egen skull, jag tyckte bara att det var jobbigt och har alltid gjort. Förstår inte varför man ska envisa sig vara det. Men jag är också en väldigt hårig människa, vilket betyder också att jag blir så, och till exempel under armarna och sånt på somrarna så blir det för fuktigt där, det blir liksom aldrig riktigt torrt. Så jag fick rekommendationen utav er att köpa den här och jag råkade bara springa in på den på GKs. Det här är alltså Philips One Blade och det är helt enkelt en rakapparat som också går att använda på huvudet och mustaschen och Fredriks skägg och vad han vill. Men det finns också ett attachment på den här, alltså det är inte samma huvud, som man kan använda på kroppen. Och jag tänkte att det kunde vara alldeles utmärkt för att använda till exempel så här. Och också typ om man behöver trimma håret eller whatever liksom. Jag kanske bestämmer mig en dag för att bara raka av mig huvudet. Nej, inte hela huvudet kanske, men håret på huvudet. Där köpte jag, och den var till bra pris. Jag vet dock inte exakt vad den kostade, alltså utanför GKs, men jag köpte en sån i alla fall. Jag köpte några såna här efter eran förfrågan. Parfymeluringar. För det första så köpte jag två stycken klassiker. Jag älskar själv Britney Spears foundation. Foundations. Parfymer. Men de hade just nu något i sönder den här, känner jag. Ja, jag får se. Det här är i alla fall Fantasy och Midnight Fantasy. Och det här är ju klassiker. Och ni var så många som skrev till mig på Instagram. Jag bara, snälla kan du inte recensera dem? Så det tänkte jag att jag skulle göra. Och sen köpte jag också en från Lariv, deras Happy Vibes. Och det var helt enkelt för att när jag gick förbi parfymavdelningen så var det en liten tjej, vad kan hon ha varit? 8 år kanske. Som sprutade den här och den luktade så jävla gott att jag kunde inte låta bli. Så jag tog en sån också. Låt oss prata mer om den i så fall om vi gör en sminkvideo. Men den här luktade så himla fruktigt och gott. Så den köpte det med. Jag köpte ett par såna här wristbands för att hålla bort vatten från armarna när man tvättar ansiktet. Älskar. Jag har haft ett par som jag nyligen råkade köra sönder i tvättmaskinen eller torrtumlan. Jag köpte lite olika hårklämmor. Jag behöver det när jag filmar.
Och jag blir absolut vansinnig när håret hänger i ansiktet, det vet ni om. Och jag behöver lite fler som kan hänga kvar. Alltså de andra lite finare hårklämmarna jag har, de är typ här uppe och så oftast. Och jag behöver ha några som ligger nere vid sminkbordet när jag jobbar. Så jag köpte några olika, rosa och orange och svart och så. Sen så, jag kan lägga de här kanske, jag är rädd att jag åker ner nu på, som jag nu gjorde, på marken. Sen så köpte jag den här. Det här är, om ni har hängt på kanalen länge, nu pratar vi 5 år. Så vet ni, det här är en av mina favoritkrämer genom tiderna. Det här är Soap & Glory's Call of Fruity. Och den här är alltid, den har varit tillfällig tidigare, så den har alltid kommit tillbaka. Och nu har jag inte haft någon på så länge. Och det här är en av mina favoritformulas på både body butter, på kroppen generellt, alltså formulamässigt. Men den här doften är en fucking fruktdröm. Alltså jag kan inte beskriva med ord hur mycket jag älskar den här. Jag vet inte om den går att få tag i någon annanstans nu, men jag har inte sett den på nätet länge. Och Soap & Glory vet hur många gånger jag har taggat dem med typ såhär och bara gör en permanent. Det luktar så gott, de hade hela den här rangen inne. Men jag har så mycket kroppsprodukter hemma nu, så jag tog bara body butteret. Gjorde jag. Sen så köpte jag nipple covers och body tape ifrån Brushworks, älskar för övrigt Brushworks. Det köpte jag för att jag har några klänningar som jag ska ha till ett event här snart, som ni inte fått höra så mycket om än, men det har med jobbet att göra och de här kommer jag behöva till dess. Ni, låt mig återkomma till det. Och de här köpte jag, det här är ett silikoncase från Holdit till mina AirPods. Alltså man sätter, ser ni, så här. Och jag ville ha ett sånt för att de blir så jävla repiga i min väska. Jag köpte precis ett par nya eftersom jag har lyckats slarva bort dem. Gamla. Så jag köpte en sån i grönt. Så de ska sätta direkt på mina AirPods. Jag köpte en stor Nivea-burk. Alltså ni vet att jag är, ja, om ni kan hitta ett Nivea-stan. Jag är Nivea-stanet. Om Nivea inte har några fans, då är jag död. Jag älskar Nivea och jag köpte en sån här blå burk. Jag kan inte säga nog alltså. Om ni är torra eller upplever att ni har mycket krackeleringar i huden eller whatever, det spelar ingen roll vad fucking människor säger. Den här är The Chisel och det finns en anledning till varför det här är typ världens mest sålda kräm. Det här är så bra, jag köpte en enorm jävel. Jag har haft en liten nyligen som jag fick i typ kalendern och den är redan slut. Och I needed a new one. Jo, jag köpte en till nagelgrej. Jag köpte också en strengthener från Kiss ifall att jag inte tyckte om den där CNC. Jag tänkte, de var så billiga, jag tänkte gud, I don't know what you want to pick. Så tydligen köpte jag båda. Jag återkommer med en liten nagelresa uppdatering beroende på hur jag landar. Jag köpte den här. Kolla vilken gullig hårklämma. Det här är alltså en hårklämma i typ metall med de jättesöta blommor. Och jag tyckte bara det var så himla gullig. Jag tänkte mitt hår, som är, jag som är så mörkhårig nu. Fast nu är det ganska ljust för att jag har varit utomlands och solblekte. Men very cute. Sen har vi, det här är då till, jag köpte en påfyllning av Veleda Skin Food. Det är också en gammal goding och jag har inte haft den på ett tag och jag har tänkt på den flera gånger. Så nu gick jag förbi den och jag köpte den. Det finns också Skin Food Light, den är också ljuvlig. Men jag som är så pass torr gillar originalet. Passa er om ni är väldigt känsliga mot eteriska oljor för den är fullspäckad med det. Men den är så fucking bra. Jag önskar att de kunde släppa exakt den här utan parfym, alltså utan eteriska oljor eller tillsatt parfym. Det skulle vara en game changer, kan jag säga. Jag älskar den ändå, ingen irritation. Resten av grejerna har jag inte så jättemycket åsikt om. Ni kan bara få se dem och så kan ni säga om ni är sugna på en sminkvideo då. Jag vill säga att jag har gjort ganska mycket Ullared-video genom åren. Och det betyder att jag har testat det mesta på Ullared i sminkväg. Men jag hittade lite nyheter. So Eco har släppt nya svampar. En är sönder eller? Nej, den ska bara vara så. Gud vad konstigt. En ny palett ifrån Technique. Jag har en highlighter från Physicians Formula. Jag har testat den här innan, men inte den här färgen. Så jag tänkte att det var bra. Sen en dewy setting spray. Sen köpte jag, de här var helt nya tror jag. Jag har inte sett de här hos någon. Det här är Techniques nya Banana Bright. Både concealer eller då typ, det är inte riktigt en concealer, det är en brightener liksom. Och puder. Och den här tänkte jag att vi kunde testa tillsammans. Puderpuff köpte jag, ett billigt märke, se om det är något att ha. Ny skulpteringsduo. Det här är Ready Set Sculpt ifrån Technique, jag köpte den ljusare. Jag har testat CC-creamen förut ifrån L'Oreal, men inte Magic BB. Så jag tog den ljusaste färgen och hoppas att den ska funka bra. Jag tog också, vi ska se här.
Det här är en kajalpenna ifrån Isadora. En brynpenna ifrån Maybelline. En teleskopisk mascara jag aldrig har testat innan. Alltså alla har väl testat det OG L'Oreal Teleskopisk. Men det här är Teleskopisk False Lash. Den tänkte jag. Och sen har jag en bronzer från Lumene. Som jag faktiskt inte tror att jag har testat någon gång. Så that's what I'm trying. Och det är det jag köpte i sminkväg. Och jag, utöver detta så köpte vi lite saker till. Lite så här skittråkiga saker som Fredrik skulle ha till jobbet. Typ en verktygslåda, lite skit. Jag bara, vem bryr sig? Och jag köpte en necessär till min pappa och skjorta som han hade redan fått dem. Så de är inte här. Jag hoppas att ni gillade våran haul. Vill ni som sagt se sminkvideo, vara med en dag i våra liv när vi också fixar här hemma. Det blir ju inte bara GKs fokus såklart. Men om ni vill se det så hojta till så fixar vi ihop det, hörni. Kul att ni tittade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Jag gör ju vanligtvis massor av skönhetscontent, men jag reser, vloggar också, vloggar lite från våran vardag. Men det är alltid mycket fokus på skönhet i den här familjen helt enkelt. Så tack för att ni kikade, så ses vi igen snart. Mwah!